går och välkomna till Mutinom, det är jag som är Carmen, och idag är jag sjukt taggad för att vi ska spela ett helt nytt spel på min YouTube-kanal. Ja, vi ska spela uppföljare till ditt spel. Ja, typ, ni kommer fatta här, vi ska nämligen spela Bus Simulator 2021. Och kolla, här står vi med våra lilla damchaufför. För att jag customized en gubbe så här. Sen när vi väl hoppade in i gamet, då fick jag en annan karaktär, en dam här alltså. Så det är henne vi ska spela som. Och det här är ju alltså Bus Simulator 2021. Och det är därför det står en buss här. Och det går ju alltså ut på, som man kanske kan ana av namnet, att man ska köra buss. Och inte bara köra buss, utan vi ska ju köra folk i bussen också, sjukt nog. Vi har ju spelat Bus Simulator 2018 förut, eller hur? 2018 har vi spelat. Men nu ska vi alltså spela 2021, så det här ska bli riktigt, riktigt nice. Och här i det här spelet har de skaffat lite så här. För i tidigare spel var du tvungen att använda alla så här knappar och så här, alla grejer så här. Men nu har de gjort så att det finns snabbknappar, vilket är väldigt, väldigt skönt tycker jag. Så vi ska köra en liten route här. Och det här med snabbknappar, så här, ni kommer se det lite mer sen. Men vi ska köra en route här i USA, är vi. Och det här, jag är fortfarande i någon typ av tutorial. Men nu blev det så här att nu har jag kommit till en del där jag fick liksom göra lite mer på egen hand. Så då tänkte jag, men då spelar vi in nu, för nu verkar det ändå vara chill liksom. Så gör vi så där och så öppnar vi dörrarna. Så där, så jag sänkte bussen lite grann och öppnade dörrarna. Och det gjorde jag alltså med snabbknappar med tangenterna bara, eller med tangenterna. Och så är det en dam här som vill handla en biljett, så klickar jag på Y på handkontroll, för jag köper handkontroll. Hon vill ha senior ticket, hon vill ha day ticket och hon vill bara ha en. Så gör vi så där. Och så vill hon ha lite växel. Och då blir det lite huvudräkning. Eller ja, det blir knappt alls. För att man ser ju exakt hur mycket man ska ge tillbaka. Okej, okay, och nu, vänta. Extend ramp. Jaha, det är någon som sitter i rullstol som vill åka med också. Där ska den personen få göra. Det syns ju inte riktigt. Man ser benen lite grann. Nej, nu såg man. Det var inte så lätt att se där. Man måste ha lite koll på det där. Okej, okay, och nu personen på. Då kan vi göra så där igen. Perfekt. Och ska vi stänga dörrarna. Och ska vi höja bussen igen. Perfekt. Och så kollar vi vänster spegel där. Det är ingen bil. Och så blinkar vi ut. Men det var en bil där, men den ska jag ju släppa fram och så. Så där, det är ju skitenkelt där. Så nu ska det är ju egentligen det här man gör. Åker runt, kör folk. Se till att följa trafikregler och sådana saker. Försök att inte... Okej, hon stannar. Försök att inte krocka med folk eller personer såklart. Försök att inte så här krocka med totalarer. Alltså man ska helt enkelt följa trafikregler. Göra det man ska. Håll dig till din angivna tid och sådana saker. Så ska det nog gå bra. Och du står det att vi är en hel minut försenade. Men det var väl för att jag stod där innan och startade videon och sådana saker. För jag tror att min liksom route hade börjat redan då egentligen. Så nu är vi väldigt försenade här. Så de som väntar på bussen har ju fått vänta ett tag. Use the indicator when driving straight. Det gjorde jag inte ens. Jag ska ju byta fil. Åkte lite långt fram där. Så där. Och så gör vi så där. Och så gör vi så där. Och så extend the ramp. Cannot be extended. Nähä, varför inte? Då gör vi så här då. Nu gick det. Nu får jag en mission-grej här också. Jag har aldrig ägt ett district. Åh men gud, vad är det som händer? Det händer så mycket i bilden just nu. Åh, sorry. Du vill ha bett också. Senior. Day. Print. Ja, men ska du också ha bett? Senior. Day. Print. Och du vill ha lite växel också. Det ska du få. Sådär. Thanks. Okej, nu vill du att jag ska öppna kartan här. Vänta, va? Okej, man kan alltså låsa upp nya områden här, ser ut som. Det är ganska coolt, det är nice. Vänta, create route, det vill jag inte hålla på med nu. Okej. Vänta, oj! Apply changes. Yes. Trish is absolutely right. Let's drive our new route at night and enjoy the pulsing heart of the Angel Shore nightlife. Men at night, hur väljer jag det då? Advanced time.
Vänta, på natten, vad tycker, eller på kvällen, vilken tid tycker de då? Är det en bra tid, tror du? Åh, jäklar! Vad är det som händer nu? Jag sa ju det, att tutorialen var inte färdig än, så ni, det märker ni nu också. Så där är det, nu tror jag att jag har lyckats starta rätt route här. Så nu måste vi bara ta oss till, för jag gick ju på route 3 och så här, och nu måste vi bara ta oss till Jedi Drive, som det står uppe i hörnet här. Drive to Jedi Drive. Så det är dit vi är på väg just nu. Och det verkar vara rätt tid på dygnet och sådana saker. Så det borde inte vara några konstigheter nu. Det är ju så här, så är det alltid i simulatorspel. Det finns alltid så sjukt mycket grejer att välja mellan. Alltså det finns alltid så mycket att göra och så här. Och det är alltid jättemycket knappar och kontroller och grejer som man inte fattar skit av. Så, men nu tror jag att vi är på rätt väg alltså. Men nu blir det lite mörkt och sådär. Ni får överleva det. Ni får leva med det helt enkelt. Och jag kör ju som en galning som ni märker. Oj, nu kör jag för fort också tydligen. Jag vet inte hur snabbt jag får köra här. Det är ingen som har sagt till mig. Oj. It's not that easy to get breakfast bacon perfectly crispy. It took me years to learn how to do it. Vad snackar du om i bakgrunden? Jag vet inte. Okej. Vänta. Sådär, nu borde vi vara på rätt ju. Nu har vi folk som hoppar ur i alla fall. Okej, det verkar vara det. Då kanske vi kan rulla vidare nu. Sådär. Men det står fortfarande drive back to Jedi Drive. Vi körde ju från Jedi Drive nu ju. Eller tycker de att jag ska... Ja, jag vet inte fan hörni. Vi skiter i missionen just nu. För jag verkar inte riktigt fatta ändå så. Det spelar ingen roll. The parking position is just perfect. Tack så jättemycket, random dude. Vad vill du ha? Senior. Day one trip. One. Jävla mycket pengar du ska ha tillbaka då. Herregud. Hur stora valörer handlar du med egentligen? Du är tokig. Senior. One. Men du också. Vänta, va? Now you're too late according to your schedule. If you are 300 seconds too late, you are... Vänta, va? Your printer correct. Vänta, vad är det som händer nu? Jaha, okej. Thank you. Nu är vi jätte försenade här. Men vad ska de göra saker? De vill ju komma hem eller? Det skiter väl de i. Så. Hörrni, nu får vi gasa på här. Okej, då tycker jag att jag måste vänta tills dörren är helt stängd också innan jag börjar rulla. Men jag är försenad! Vi har bråttom. Alltså, nu fick vi mycket bättre tid. För nu var det, nyss var vi bara över 2 minuter senare. Nu är det 40 sekunder. Men vi får gasa på så vi kommer ikapp lite grann. För det här är inte okej alltså. Jag måste ju vara i tid. Man vet ju själv när man står och väntar på bussen och ingen kommer. Alltså ingen buss då. Då blir man ju lite irriterad. Men jag fattar inte varför vi inte klarar objektiv här. Men det är skitsamma nu. Det är inte så viktigt. Det spelar ingen roll. Så där gör vi. Passage. Okej, okay, don't forget to wake up in the end of the route, okej? Okay? Är det här the end of the route? Nej, det är inte. Så där. Vem är det som sover då? Oj, vad många det är. Man kan fråga om biljett också så här. Ja, tack. Du då, du biljett. Here you go. Thank you. Oj, sorry, du vill ha en biljett också. Oj, hörni, det är mycket i det här spelet alltså. Det är mycket att hålla koll på. Alltså, så drar de skitdåliga skämt i bakgrunden också. Så där, nu drar den stängd, så. Men vi får en minut och... Åh, nu ändrar den till 20 sekunder ungefär. Ni ser inte, jag sitter precis i vägen för timern med mitt huvud här. 20 sekunder senare, jag måste verkligen snabba på lite här. Åh, nej. Åh, sorry! Det var inte meningen. Jag höll faktiskt full broms där, men det gick inte riktigt. Jag tänker att jag ska köra om er, för att ni står bara och latar här när jag måste till min route. Jag är redan försenad. Jag gillar att vi krockar, jag bara skiter i, drar vidare i livet. Spelar ingen roll alltså. Okej, okay. Hoppa av nu, skynda er, vi har bråttom.
Och så är det folk som ska på också. Och du ska ha en biljett, din jävel. Senior week. Ja, du hade jämna pengar i alla fall. Det är bra. Stänger dörren. Hissa bussen. Så, bra. Ja, men nu klarar vi i alla fall Route 3 vid den här tiden på dygnet som det stod att vi skulle göra. Okej, nu står det Jedi Drive. Så nu ska vi tillbaka till Jedi Drive. Och nu har vi faktiskt inte minus i tid. Nu har vi tid på oss. Inte jättemycket i och för sig, men vi har tid på oss. Så om vi håller bra fart nu så borde vi klara det, tycker jag. Oj, alltså det här spelet är ju... Det är stressande, alltså. Det är det verkligen. Men det är också så här, man kan liksom låsa upp fler bussar. Man kan pimpa sina bussar en hel del. Alltså det finns mycket sånt också i det här spelet. Det är väldigt häftigt faktiskt. Så det här spelet verkar faktiskt... Vänta, ska vi hit? Ja, det ska vi. Oh, sorry, Jenny. Det här spelet verkar vara större än vad man kanske tänker att det borde vara. Så där. Och så sänker vi bussen och så öppnar vi dörrarna. Så där. You unlocked a wrap. Nice, tack. Can you take over for them? By the way, if you want to know when the next bus is coming, just take a look at the timetable. Vänta, they're not feeling well. Vem är som inte feeling well då? Okej. I heard Brainblade. Hold to leave route. Ja, nu har vi klarat det här ju. Take over the bus line CDM at the other driver. Men vilken är det då? Hur ska jag veta vilket det är då? Det är ett utropstecken här. Men va? Nu fattar jag ingenting än. Varför är ett utropstecken här då? För nu är en buss som åker, men det var inte den vi skulle ha. Jo, A47. Men det var ju där vi körde precis. Varför? Take over the bus, line CDM A47. Det är ju bokstavligen den vi kollar på nu. Route 1. Men va? Att det är ingenting, hörni. Så om vi... där är bussen. Spring! Vi kommer inte in med bussen. Åh nej, nu hackar spelet. Nej! Nej! Öppna för fan! Hey boss. Would you care to check some tickets? Take over the bus. Det har vi gjort nu, ja. Interact with timetable at the bus stop. The timetable? Nej, jag fattar ingenting. Vem vill lyssna på hög musik? Hörru du? Jag fan är ju lyssna på hög skitmusik. Det är ingen som uppskattar det. Men sen så är det Drive Route 1 står det här. Så då går vi in här igen. Och så får vi se. Vilken, hur, vad de gjorde nu då? Jag vill ju select route. Route 1. Drive now. A47-1. A47-2. Men vilken är det jag skulle... Ja, jag vet inte fan. Vi får testa oss framme. Jag vet ju inte riktigt. Det är spännande. Är det dig jag ska ta över då? Men det är ju också coolt att man bara kan åka med om man vill det. Det känns lite läskigt att stå här, men ja. Det är som det är alltså. Jag tänkte vi ska ta över efter honom efter att han har kommit till en hållplats. För det känns lite risky att bara slänga ur han mitt i körningen. Om vi kommer till en hållplats snart. Tycker du hållplatser hela tiden när jag kör så... Vart har du nästa hållplats, är det? Här, stanna här, stanna här, stanna här! Men... Jag sa åt dig att stanna. Ja, hoppa ur nu för fan, nu är det min tur. Bra, bra. Men det står ju interact with the timetable at the bus stop. Så jag ska ju inte ta över på det här viset som jag tog över nu. Jag ska ju gjort på en annan sätt egentligen. Vänta, ja, with the bus... Ja, det är utropstecknet där borta. Är det det de snackar om? Vi får testa det, hörni. Vi gör så här. Ja, det var inte riktigt meningen. Vi gör så här. Hallå, kan jag få... Så gör vi så här. Så. Hej då, hörni. Nu får ni klara er själva där. Det är lugnt, va? Men vart är utropstecknet nu då? För nu försvann ju minimappen här.
Den ska vara här uppe, tror jag. Så är det det som är timetablet som var utrustecknet där? Det borde jag ha kollat först egentligen. Men dum i huvudet som man är så gjorde man inte det, tydligen. Och just det kan vi ha varit att nämna. Vi befinner oss ju nu i USA, tror jag. Men jag tror också att man kan låsa upp att vara i Europa. Sen om man vill det. Vi ska fortsätta rakt fram, va? Ser det ut som, för vi är inte riktigt fram än. Kan man springa snabbt också eller något? Nej, inte vad jag märker. Här är jag på ett busstopp, så nu borde det ju finnas en... ja, där är den ju! Hur kunde jag missa det? Interact with. Route 3 arriving in 3 minutes. Wait for the bus. What? Time warp completed. Varför skulle jag göra det för? Fattar ingenting, hörni. You wanna come along? Or drive yourself? Is my ticket still valid? Basta. Okej, nu är det jag här. Jag fattar ingenting, hörni. Vänta, men det var inte jag som körde det här. Det var... Okej, okay, ja, vi verkar ju ha fått in lite pengar. Jag fattar inte riktigt vad som händer just nu. Okej, okay, och nu ska jag alltså markera att köra Route 1 Drive. Är det så de menar? Det måste ju nästan vara, för nu har vi ju kört... Nej, det är fortfarande Take Over the Bus. From the other driver. Är det du då? Missade jag hållplatsen här nu? Jag vet inte. Alltså, jag fattar ingenting av det här just nu. Om jag ska... Det här med deras jäkla objektiv och grejer, det fattar jag ingenting av. Om det är jag som gör fel eller om det är objektiv som bara är otydliga. Eller, ja, det är mest troligt så är det jag som är dum i huvudet. Det kan vi ju komma fram till. Men, ändå. Men kan ni akta på er? Jag har inte tid att stå här hela dagen, fattar ni väl? Hallå? Rimligt. Ställs och tuta för att det är trafik liksom. Okej, okay, det ser ut som att vi ska upp här. Upp här tydligen. Vad är det för konstig väg? Ah! Håller vi på att krocka också? What? Really? What? I won? Oh my god. Oh my god. Oh. Va? Vad är det som händer? What? I won? Oh my god. Det här var det här hela ruten? Ett var runt så här bara. För det var ju bara det här stoppet. Eller är det för att jag missade det här stoppet på förra varvet? Ja, det måste det vara. För att jag tog över precis när vi var precis här liksom. Jag skulle tro att det var därför, om jag ska vara ärlig. Ja, nu får folk hoppa över. Ur bussen nu är det. Ur bussen för fan. Jag vill inte ha er här. Men hopp ur bussjäveln då. Jävla så. Ja, men dörrarna är ju stängda. Ta det lite lugnt. Okej, vi ska tydligen rakt fram här. Så akta på dig. Jag åkte tydligen helt fel route enligt spelet. Men så kan det vara. Här ska vi tydligen vara. Och därför tycker jag fortfarande att jag ska interakta med skylten där, ser ut som. Nej, nu verkar vi ha klarat saker här. Men inte drive route 1, men det är ju för att routen inte är färdig än, kanske. Kom igen nu, på. Du vill ha senior och du vill ha dayticket, fast det är natt. Och så vill du ha lite växel som alla andra snåljobbar. Kan inte jag bara få lite extra pengar för det här? Förstår ni vilket jobbigt jobb det här är? Håller på att köra massa gamlingar mitt i natten. Vad gör de ens? Vad gör ni ens ute och vaknar vid den här tiden? Det förstår jag inte. Stopp. Nu har vi i alla fall bra tid för en gångs skull. Och du står... Vad gör du egentligen? Så du ligger och sover. Nu gör vi så här. Och jag kanske ska säga det att så här får man inte köra på riktigt, bara som ni vet. Oavsett om det är buss eller bil eller moppe eller vad det nu kan vara. Så här får man inte köra. Det är bara ett spel, okej? Okay? Då får man köra hur fan man vill. Men i verkligheten får man inte göra det. Det kan vara ganska farligt faktiskt. Så. Och så av med er fort. Vi har bråttom här. Och så ska vi ner med rampen. Men nej, det får vi inte göra för att jag har sänkt bussen. Då måste vi göra så här.
Så, nu är rampen ute. Kom igen, skynda på, skynda på, skynda på. På med, vänta hela dagen på oss. Men herregud, kan du inte köpa en biljett hemifrån på nätet som alla andra gör? Du har väl en telefon, eller? Kontanter, vad fan är det om? Jaha, skulle inte du på bussen nu då? Jaha, den där dörren var... Okej, den var inte öppen. Varför inte den dörren öppen då? Nu är den öppen. Alltså, vad är det som händer med den här bussen? Den här bussen är ju trasig, kan vi konstatera. Så. Och nu är det stängt överallt. Bra. Nu kan vi börja rulla igen. Herregud. Nu tappar vi... Förlorar vi jättemycket tid här. Vi har bråttom, alltså. Att folk inte förstår det. Det är ett stressigt jobb av vår busschaufför. Det ska ni veta. Kom igen nu. Rulla på, rulla på. Hur många stopp har vi egentligen här nu? Och är vi på rätt route? Jag hoppas det. Jag tycker det är lite svårt att se nu, men... Ja, det står att... Ah! Det står att vi är på route 1 i alla fall. Så jag antar att det är... Jag antar att det är rätt. Jag hoppas det. Jag antar att route 1 är rätt. Route 1 är rätt. Ja, men så är det folk igen. Vad är det här? Och så öppna dörrar. Ner med rampen. Hey boss. Steve again. The driver just called again. Told me to say thank you for helping. Ja, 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 jättebra. Åh, herregud vad folk det är. Senior, hey, day one, print. Åh, oh, men herregud. Vad vill du ha då? Du vill ha senior, day one. Alltså, de håller på att prata med mig och försöker... Hallå? Lära mig spelet samtidigt som... Thanks. Samtidigt som folk är på bussen. Det är ju inte alls förvirrande. Så, och så stänger vi dig. Och så gör vi så här. Det kan jag inte. Kan vi göra så här? Nej, jag måste göra så här. Stänger dörren och så. Och så gör jag så här. Så där gör vi. Och sen kan jag... Och så gör vi så där. Så där! Får du ha det skitbra där inne så hörs vi kanske. Hej då, för nu går jag. Ja, ni får det bra. Klarar er själva, va? Ja, bra. Syns imorgon. Nej, nej. Jättestort tack för att ni kollar på den här videon. Om ni vill se mer av Bus Simulator 2021 får ni jättegärna trycka på tummen upp på den här videon. Så kommer det förhoppningsvis gå lite bättre nästa gång. Och om ni inte är prenumeranter på den här kanalen redan så får ni jättegärna bli det. Genom att klicka på prenumerera-knappen. Big surprise. Men hörni, ha det skitbra nu så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött allihopa, hej då! Ett stort tack till mina supermedlemmar. Det är Macmillan, Albin Kjellman, Juni Eriksson, Bendisville 22 Kettle, Limpan 2011, Jonathan Andersson, Swedish Gamer Girl och Emma Pernfors. Stort tack till er!